Tjenare alla tittare! Det är Saxfampo och Smalfan. Smalfan är han som hoppade nu, om ni undrar. Ja, det här är Mr. Jag. Lord Smalfan. Men, och vi är här då på en Demand Peak Rush Attacker är vi, tror jag. Ja, det är vi. Vi är attackers, så vi ska alltså ta baserna. Ja, eller inte baserna, vi ska inte ta baserna, men vi ska diffusa. Eller inte diffusa, vi ska spränga baserna. Vi ska baserna. Spränga upp dem. Ska hey, spränga kom upp. Kom här. Ta högersidan, det är bättre. Är det? Ja, det är bara med sniper på andra sidan. Ja, det är sant faktiskt. Det är sant. Jag gillar den här lilla kullen som typ går här hela vägen. Jag vet, det är nästan så här klippar som man liksom, man är bakom cover hela vägen ner här. Ja, man är ju det. Sen är det gött när man spränger helikoptern. Okej, skit. Helikoptern kollar mot oss. Oh shit. Du, jag kanske borde byta till Stinger sen, eller typ. Ja, kanske. För det är mycket helikopter så sånt på den här banan. Okej, så länge jag inte fokuserar på oss, okej. Det är en där. Okej, okay, oh, tvåan. Nice. Okej, okay, det är ganska säkert. Så kanske vi kan komma in den vägen. Ja, kanske. Så att flanka dem lite. Japp. Okej, okay, så kollar jag den här närheten. Ser det inte ut så. Oh shit, i fönstret. Okej, okay, han dödade mig. Är du assault? Ja, vänta, jag kan reviva, jag ska bara döda de här, han som tog det. Okej, okay, så, vi fick han. Skynda. Jag försöker! Okej, okay, nice. Okej, okay, och det är en till där nere. Var? Ja, där. Han är bakom där. Bakom där. Hur kan han inte dö? My god. Oh shit. Jag fick inte ens en hitmarker. Okej, okay, någon fick han. Så det är bra. Ja, det var någon med en RPG. Och du bara kommer ner hit, för jag är snart för B. Så nej, jag vågar inte, jag har typ 14%. Ja, men du, jag kan heala, eller jag har ett medpack här. Som du bara... Oh shit, shit, det är en dödade mig. Ja, det var... Han shotade mig, jag bara, han skjuter på mig och så gjorde han det. Okej. Okay. Han suger på att köra dock. Okej, okay, det har inte jag spannat med. Okej, här är någon jag kan reviva. Vad roligt. Okej, okay, så. Skjuter ut det, så han. Lol. Okej, han är revivade, det är nice. Okej, jag fick en. Nice. Kill assist. Okej, okay, gå inte ut dit nästa gång. Okej. Okay. Jag kan i alla fall stå här. Oh shit, helikoptern är på oss. Se upp fan alltså. Kan ingen ta honom? Oh shit, väggen gick sönder. Går inte. Var är han? Var är helikoptern? Vem? Han är ju i luften. Men var? Jag ser inte. Ja, han är här. Ah! Oh, shit. Har du RPG eller? Jag fick inte ner. Försöker du reviva dig? Försöker du reviva dig? Okej, jag vet inte om det går. Jo, det är ju. Nice. Okej. Ah! Nej, en bakom dig. Ser det. Dor du? Oh shit! Jag dog. Okej, jag lever. Jag lever fast det är knappt att jag lever. Oh shit! Kan någon reviva mig? Det var nog inte du. Det är ganska kritiskt här för mig. Gud, det är massa vid det här huset jag dog i. Ja, det är ett omöjligt, det var typ 8%, man bara springer runt svårt. Vem är som revivar mig? Jag blir så glad att dör aldrig, det är alltid någon som revivar mig. Jag bara låtsas tjurig, men... Nu ska jag byta till Engineer, Stinger faktiskt. Det känns som någon hacker, typ som jag... Typ, så borde jag dö så revivar mig. Det är en bil här uppe, har du dött eller? Nej, du är där nere, jag har en bil här. Jag bara dör. Och folk bara borde inte revivar mig. Nu kör jag bil i third person, bitches. Det är hardcore. Den dog jag. Okej, jag spanar på dig. Gör det. Så kan vi åka lite... Ta third person bara för YOLO. Jag tror det är lättare att skjuta folk med third person. Ah, ja, men jag kan inte skjuta helikoptern alls. Helikoptern ska dö nu. Fan lugnt här ute, jag kan inte sitta bara. Nej, aaaah! Hoppa ut. Shit! Aaaah! Det var ingen bra idé att åka ner dit. No, it wasn't. Ska vi ta till fot så vi kan ta helikoptern? Skit, jag hann inte hoppa ut. Ja, jag överlevde, fast sen så dog jag. Alltså, bilen. Jag har dött för länge sedan. Ja, jag vet. Okej. Okay. Oh my god. Jag ska försöka ta en helikopter nu, men jag kan inte spana på dig. Det går inte att ta en helikopter. Jag hade med att ta en som är tana. Okej, okay, men nu spanar jag. Jag tar den här bilen här. Du, jag är inte där du är som om du bara... Jag är precis spanad. Var är du? Jag försöker ta helikoptern. Jag du är rätt lång. Ja, jag är ganska långt ifrån där just nu. Men. Jag väntar ju på dig, mina här. Okej, jag kommer ner. Jag kör över B. Okej, oj. Noll. Hade inte? Stay in där. Ja. Vad gjorde du? Jag sköt en Stinger på helikoptern. Ja, men Stinger är ganska svag om man jämför med typ RPG. Ja, men de är ju inte så enkla att träffa liksom. Men, det gör ingenting. Okay. Jag försöker ta A här, eller de har redan armat A. Ja. Oj, helikoptern är tillbaks.
Okej, okay, jag står här med bilen och bara sprayar på folk. Oh shit, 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 hela huset bara brakar ihop. What the fuck? Sånt kan hända. Typ. Okej, okay, jag svarar på dig nu, så lite teamwork nu, tycker jag. What, du kan inte dö där. My god, dö av bomben, snälla, dö av bomben. Okej, jag går till dig nu, jag spanar på dig. Hur kan han inte dö? Jag var dog direkt när jag spanade. Ja, men det är de som är här som aldrig dör. Störande. Som ni märker, ni som kollar, det här är inte ett enkelt spel. Särskilt med det. Oh my god. Attacker. Va? Attacker är mycket svårare än defender enligt mig. Det är som så hacker, va? Ja, det är svårare att vara hacker än att vara liksom... Vad är det? Alltså förra gången så var det så enkla, för de var så dåliga nu. Jag kan inte spana på någon alls. Nu kan du spana på mig. Jag spanade innan dig. Nu tar vi det här, nu tar vi den här vägen igen, kom. För det är... Oj, det är en jeep här. Men det är min. Vänta, ser man... Är du som kör? Nej. Nej, okej, vänta. Han tutar på oss, vi hoppar gärna någon. Hoppar i den. Kom igen. Okej, så är det. Hej! Hej! Nej! Nej! Vänta på mig! Jag hoppar ut då, kom. Ja, men nu är du jättehållt fram ju. Vänta på mig. Okej, let's go. Okej. Nu tar vi B, alltså nu tar vi B. Ja, nu bara går vi och tar B liksom. Ja, bara för att liksom. Inte för att vi vill. Det är en uppe i där, i fönstret. Åh, ja. Oh, shit, han tog mig, det är en sniper. Du kan han inte dö? Jag sköt rakt på honom hur länge som helst. Du, jag tar en sniper nu och liksom YOLO. Okej, okay, jag kör fortfarande med samma för gör att det. Jag... För ja. Liksom, sniper är nästan enda sättet att ta ut. Jaha, han står i fönstret, det var därför jag inte träffade. Jag bara undrar vad skjuter någonstans på kroppen måste jag träffa, men... Jag spanar här, jag kan spana på ända nere. Nej, who cares. Okej. Okay. Det här är tråkigaste delen av hela banan tycker jag, när man attackerar den här biten. Ja, den här biten, ja. Nu kom här till höger igen, så kan vi bara flanka snipern. Kom. Ja. Inte ner dit alltså. Ja, han är fortfarande kvar där. Jag tänkte att man kan hitmarka bara. Ja, nu hitmarka i alla fall. Ja, hitmarka honom här. Okej, okay, nice. Med en sniper liksom. Hitmarka med en sniper kan säga, det är ont. Ja, precis. Okej, nu kan vi äntligen move forward. Ja, äntligen. Move forward. Är han fortfarande inne i huset? Han ger inte upp alltså. Nej, han är kvar där alltså. Huset? Ja, som är där nere. Åh, oh, shit, en i trappan. Ja, jag skjuter inte på dem just nu, men... Ja, jag fick en kill assist i alla fall. Nice. Okej, okay, äntligen. Ja. Gud, vad mycket reinforcements vi har. Ja, man får nya när man tar båda. Ja, just det, objekten. Får man ju. Ja. Jag får bara en massa kill assist hela tiden. Den här delen av banan är ganska, typ, chill ändå. Ja. Se, var är de? Jaha, varför skjuter du inte sönder? Nu gör vi såhär, va. Du följer efter mig, eller jag följer efter dig? jag bara kör. Du bara kör. Det. Jag bara kör. Ja, jag fick en... Jag får bara vara så här killassist hela tiden. Det får inte jag. Ah, okej, let's go. Ja, oh, du bara hoppar ner. Yeah, that's how you do it. I'm coming! That's how you do it in Sweden, bitches. Ja, för alla de som kollar och sånt på det här och inte vet vad... Och inte kan svenska, typ. Ja. Jag vet inte. Ja. Det blir inte, va? Nej, där. Det är den här framme på stenen. Mm. Oh shit! Om du handlar med den. Jag fick suppressen och det är min M4A1. Ja. Kom där. Oh shit! Oh shit, vad är de? Det är några till höger tror jag. Ja, det var de som skit. Ja, det är folk till höger. Jag dog. Båda bara höger. Jag är dog. Jag Nu tar jag medic liksom, bara för liksom, jag vill hjälpa folk nu, känner jag. Okej, ja, nice, någon revive mig. Ja, mig med. Nice. Ja, ah, då fick du inte din medic eller något. Nej, precis. Det är lite... Fast blir du revivad av en medic? Dun dun dun. Dun dun dun. Dun dun dun. Hitmark, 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 nej! Hitmark, ja. Där siktar jag när jag skjuter, borde du komma, jag tycker man, men... Not today, nej. Jag bara spammar på honom, men jag får inte en enda hitbark. Wow. Jag håller med. Nej, nu bara springer vi. Let's go. Men vänta okay. På mig! Shit! Bara kör. Bara tryck på, liksom. Kommer. Är du på den sidan? Ja. Gud, vad långt nere du är. Shit! Ja. Jag är framme här. Okej, okay. Jag spängde upp en del av väggen här så folk kan komma igenom. Okej, okay, let's go. Ja, jag dog. Nu tar jag medic här.
Ja. Oh shit. Åh, fick han. Åh, vad nätet då där. Oh shit. Nej. Åh, oh, det såg man ladda så långsamt. Jag känner att jag tagit den. Oh, no. Det oh, no. Alltså, det jag inte gillar med den här banan, det är att det är så mycket snipers. Ja, det är det faktiskt. Det är väldigt irriterande. Oj, är det ändå där borta? Oj. Varför spanade jag här för? Ja, jag undrar det också. Gud, vad onödigt. Alla är det här, du bara, jag ska spana här borta. Men du, det är en bil här uppe så jag kan bara komma ner lite fort. Ja. För vi håller på att planta och allting. Ja, vi har planta och allting. Okej. Okay. Känns som jag är lite utanför då. Ja, lite. Jag kommer ner i värsta jeepen nu, va? Ja. Alltså, jag får bara en massa killar sist hela tiden. Avsnittet ända. Okej. Okay. Uh-huh. Om ni undrar varför det är lite prat i bakgrunden så är det... Så är det min farsa. Okej. Okay. Åh gud, åh gud. Åh shit. Nu kör jag lite gupp här. Åh jäkla! Ja, jag kan inte se vad du gör. Nej, men, nej, men du antar att det är kul. Shit! Jag antar att det är kul. Du, det... Var är du någonstans? Jag är här. Åh shit, helikopter! Åh skjut, han... Åh skjut nu. Åh skjut. Åh skjut. Jag ska spränga ner den alltså. Åh! Det här går inte bra för mig idag. Nej. Vilken låg KD jag har. 2-6. Ja, det går inte bra för oss. Nej. Shit, om någon kommer på andra sidan här. Och jag vill bara säga en sak. Vad gör du? Jag bara ligger här och bara chillar. Nej, du sitter ju. Du ligger inte alls. Nej. Känns som det. Åh! Revive mig, snälla revive mig. Ja, tack. Men det var inte så jag. Vart den revive mig då? Ingen aning, men du bara revivades. Det är det jag säger, det är något som... Hack-revival, jag bara... Revivals och revivals. Kan inte du också vara medic, snälla? Jag vet inte, det finns M4A där. Ja, nej men du, det finns ju M16. Den är lika bra, typ. Jag gillar inte M16, jag kör med M416 då. Okej, okay, jag spanar bort dig. Och nu spanar jag här bort, varför gjorde jag det? Därför att det inte fanns någon annan att spana på. Dun, dun, dun. Vad skjuter du på? Det är någon gammal liten spotting. Jag har typ någon spotting bakom en sten som jag inte kan se egentligen, men ja. Precis, bara, ja. Och ni som undrar så kör, om ni ser på min skärm då, så kör jag med grenade launcher för att springa på väggar, inte bara vara noob-tub. Fast det är ganska noob-tubigt att använda noob-tub i alla fall. Fast egentligen, noob-tub är bara inom COD. Ja, det kanske det bara är. Shit! Ja. Här är det mer en bra grenade launcher, det är inte... Oh shit, ja, det är precis det här. What? Ah. Det bara sprang förbi den. Nej, vad är du? Jag bara, what? Vad håller du på med? Det kanske var du, jag bara, oh, det var visst. Kill assist, suppression. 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 Gud, vad bra Overwatch man har. Gud, vad mycket klockan är. Oh. Klockan. Va? Är vi har spett in det typ 17 minuter. Ja, det är inte så mycket. Nej. Shit, där står en. Okej, okay. Jag kommer. I'm coming for you. Gud, oh, vi har... Oj, oh, shit, det är en bakom dig. Ja, det är ganska många här omkring. Jep. Oh shit, helikoptern. Ah. It's shit. Back. Shit. What? Hur kan fan inte dö? Jag får ett... Ah! Men du, vi håller ju på att ta... Oh, vi har... Vänta, jag kan driva dig. Ah, oh, det var du. Tack. Ja, ah, du är med. Jag har en helikopter. Jag kommer. Let's go! Nu kör vi! That's how you do it. Du, flyger över deras bas där, eller typ? Ja. Fast det är nog inga kvar här, va? Få lite... Oh, det här kraft, nej, vi ska ju snart göra skydivet här ju. Alltså, jag kör helikopter där. Men du kan vi... Ja, vi ska gå ner nu. Vi har fått vår helikopter. Men du, jag vill göra skydivet här. Skydivet. Okej, okay, men hoppa ut här då. Okej. Okay. 3, 2, 1. Nu! Ja, då dyker jag. Ja, man. Haha. Ja, du dyker med helikopter alltså. Så jäkla skönt. Oh shit, shit. Jag tog parachute alldeles stilt, jag kommer dö. Är det till va? Jag dör inte. Är du där borta? Ja, men du är fortfarande helikoptern ju. Kom ut! Jag älskar ju så här helikoptern, så kan man skjuta med. Okej. Okay. Man kan inte på manden. Okej, jag måste bort härifrån, de tycker skjuta ner mig. Ganska jättemycket. Okej. Okay. Den är ganska långsam också, tycker jag. Whoop. Kan inte komma ut, så kan vi... springa och döda folk, jag vet inte. Ja, men jag blir din, men du bara säger vad folk är så fort jag ner. Ja, det är folk inne i den här ladan, eller typ inne i den här cargo. Ja, kan jag hoppa ut och reviva mig i snället? I snälla! Okej, okay, någon reviva mig nu.
Är du död? Ja, nu dör jag igen. Läs det om bredvid dig som håller på att reviva dig. Okej, bra. Lever han fortfarande eller? Lever han fortfarande? Du, jag spanar på dig i helikoptern istället om det är okej. Okay. Ja, gör det. jag tänkte att han skulle sönder min vindruta. Okej. Du, kan du bara, kan du havra lite där över den? Vad vill du av? Precis här, det blir perfekt. Bara havra här. Stå still! Men jag jag hoppar ut på taket här. Ja, okej. Okay. Shit, jag är lockonad. Är du? Okej. Okay. Ja, stå slutar där, okej, okay, nice. Landa på taket och hjälp till här. Jag tror det är bättre om jag skjuter dem som är här. Det är en som är på taket. Är det? Var? Ja. Han är fortfarande där på jag vet inte. Oh shit, I'm hit, I'm going down, I'm going. Tror du? Jag lever fortfarande. Shit, jag är inne i någonting. Jag måste ut här fort. Jag är utanför banan. Shit, spring. Yes, jag hann. Lol. Shit, alla bräck alltså. That lucky you, liksom. Ja, precis. Okej. Okay. Jag hoppade fallskärm typ 3 sekunder i byggnaden. I byggnaden? Ja, men jag gjorde det. Tror du mig inte? Necessary.com. Inte 3 sekunder, men typ en halv sekund. Ja, nice. Och skit, eget ammo kvar. Jag vet inte. Du, jag kan vara support om du vill. Ja, gör det. Ja, någon reviva med. Någon reviva med. Jaha, okej. Okay. Ja. Det kommer någon här av ammo. Shit! Kill, I don't wanna die! You don't wanna die, but I want... I want to die. No, I won't. I don't. Du, det är asmånga här, så hjälp till, snälla! Jag dog. Kom igen. Det var så nära att jag kan ta han. Så han inte... det här var så nice. För då kan jag ta hans vapen. Men nej då. Du, jag vill bara hoppa från tornet så jag gör det. Det vill jag med. Så om du bara väntar på mig så kan vi göra det tillsammans. Okej. Så här bara bros forever. Nej men liksom. Let's jump. Men du är inte än. Vi hoppar samtidigt. Okej. Okay. Vänta på mig. Vänta, jag kommer. Jag kommer. Parkour. Let's do the skydive. Okej, okay. Han bara står och bara, I'm ready. Vad gör han? Can you do this? Han bara, I will do it. Shoot, I will do nigga. It. On my count, bros. Okej, okay. Är du med? Two. Okej, okay, alla får göra det bara. Nu ska jag ta pausen. Sen bara, gud vad perfekt den landningen var alltså. Jäklar, oj. Du skulle sett min! Du skulle sett min! Åh, så snygg den var! Jag ska se den sen. Åh, herregud vad snygg! Alltså jag parachutade rakt in i byggnaden, ett hål i byggnaden. Åkte in i byggnaden och bara sprayade ner den sen då. Men ändå, det var avsnyggt. Okej, okay. Jag får se det sen då. Jag har inte alls som har helikopter, men någon har helikopter. Jag spannar på hand. Spannar på hand du med. Ja, men jag är ju inte död. Nej, jag har... Vad tror du om mig? Bara, herregud Filip, får vi vänta sig död? Okej, du, jag hoppar ner igen och kör till dig. Gör det. Du, det är massa fil här inne så hjälp till. Jag dog. Okej, då hoppar jag ut. Okay. Det där lilla hål som jag fattar inte hur jag gjorde det alltså. det är ett sånt här hål man springer upp med en bazooka. Ett sånt hål, bara flyger jag in. Bazooka. Bazooka. Eller alltså, jag kanske inte flög in, men jag typ, alltså det var väldigt snyggt bara. Okej. Okay. Okej, jag springer upp på hål här. Kom här. Så har jag en baus med den. Nej, jag fick inte det. Du, det är en helikopter där. Eller inte helikopter, men det var en person. Som ser ut som en helikopter. Ja, det är någon person där. Du, kan du revive, eller kan du revive mig, Rog? Ja, jag dog. I died. Vi kan reviva varandra, typ. Ja, men jag vill hellre ha en, någon revive mig. Nice. Oh shit. Jag tog han, lol. Vad är du? Jag kanske kan reviva dig. Ja, det är du också. Jag lever. Oh shit. Alltså, liksom, spanarna på liksom det här spelet. Oj, jag revivades. Jag lever. Ja. Vänta, dog du igen? Ja. Jag kan reviva den här gången. Ja, nu dör jag också. 16-13, gud vad dålig jag är. 16-13, jag har 17-10. Ja, men det är... 6-13, jag tror du sa 16-13. Jag bara, det är så dåligt. Nej, jag gör skydivet igen, jag känner för det. Ja, vänta, jag spanar på det så gör vi likadant. Jag vet inte varför, men YOLO. Att det är askul. Jag kommer in nu. Okej, kolla. Kom in. That's what he said. Men okej. Vänta, akta. Vänta. Jag hoppar först. Du bara så du ser. Okej, följ med nu. Ja. Så här hoppar det. Här tog jag ut den. Nej, lite senare egentligen. Ja, mycket, mycket lite senare. Gud, vi kommer dö, du. Nej då. Det är bara håll... Knappen lite framåt så faller du avsnabbt som precis innan landet bara så slår ner så får du ingen damage.
Okej. Okay. Inte sådär. Nej, det där var ganska fejrat. Det funkar. Ja, oh, visst. Okej, okay, let's go. Jag går upp hit. Jag går in genom väggen. Alltså bokstavligen då, alltså i genom väggen. Ja, det här ledde ju ingenstans dit jag gick, men... Okej, okay, jag plantar. Gör det. Shit. Ja, okej, okay, jag plantar. Nice. Jag vet inte ens om det var jag som plantade, men någon plantade. Men jag så blev han. Nej, det hände. Shit, sprängs överallt omkring mig. Who is shooting me? I don't know, but... Bitch! Oh! I don't know, bitch. Åh, oh, gud, vad många det här! Åh, oh, gud. Jag har typ tre framför en på sidan. Han på sidan mot Tommy. Jag tar typ... Åh, oh, nu låste jag Apollo Graphic. Nice! Skaffa nice. Oh, yes, nu har du varit mig. Okej, vi tog objektivet. Ah, de sprängde mig! Jag tar revivar dig. Shiza! I'm gonna help you, bro. Nej, någon annan har gett mig, hör jag. Shiza! Du, det är massa här som vill leva. Typ, tror jag. Mm, en helikopter var för oss. Ja, de ligger på taket. Vem orkar gå dit, liksom? Nej, det är inte. Okej. Ska vi dra åt något vettigare ställe nu, eller? Ja, jag bara kolla var helikoptern tar vi. Det är som att man kan få en liten pick-up här. Vi får nog avsluta inspelningen snart i alla fall. Ja, men vi kör lite till bara. lite. Bara lite, snälla. Jag hoppar in i helikoptern här. Gör det. Okej, okay, du med eller? Ja. Okej, okay, nice, kör vi. Kör! Let's go, inte jag som kör. Nej, men alltså jag sa till han som körde, typ. Ja, till han som körde. Okej. Okay. Jag vill dö så jag kan addodda min typ holographic sight, eller vad det heter. Bara, något logiskt. Jag vill dö. Ja, typ. Okej. Okay. Det är inte så mycket vi kan göra förutom om typ skjuta lite random. Ja, och det, då träffar man ingenting. Du ska hoppa ur här. Vi hoppar ur här. Eller jag tror inte det går, men du kan försöka. Jag gör det nu i alla fall. Jag tror du inte kan. Oh shit, jag kan inte. Shit, jag kommer dö. Ah, ja. Gud, nej. Nej, vart ska jag? Du är inte ens i närheten, vi är ju i tunneln. Oh my god. Jag håller på med det. Det är jätteläskigt. Nu ska vi chatten här bara. Det är en helikopter i gruvan här, Hampus. Det är jättehäftigt. Ja, men nu kan jag sätta på min holographic sight här, så det är ju bra. Ja. Oj, hej. Jag ska... Okej. Deploy. Jag deployar på dig. Sådär. Gör det. Jag är precis bakom en tank som är gruppan på. Sa du gruvan? Men du, jag inte... Det är en tank. Oj, shit! Du, jag är inte ingenjör, har du eller? Nej. Kan du sagt det innan jag deployades? Ah, shit. Jag skiter i asmånga här. Nu tar jag support här. Eller ingenjör, jag menar. Jag tar ingenjör. Gör det. Det är nog det bästa. Herregud, alltså. Engineer. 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 Så säger man i Sverige. Nu spanar jag skitlångt ifrån combaten här. Who cares? Är du där? Jag hoppar in när jag går till kom på att jag inte vill vara den, så jag hoppar ut igen. Nice. That's how pros do, liksom. Ja, men jag kommer längre fram du, så ja, det funkar ju. Okej, okay, vi kanske kan komma och vinna lite. Och det är en grej där. En tank. Ja, det är en men, grej. Och så har jag stingern! Ja, men skämtar du eller? Ibland blir jag så trött på mig själv. Are you sure? Skitladda. Okej, okay, du kan vara min... du kan bara vara här och... Jag kan bara vara här och skjuta fiender liksom. Ja. Ja, vi tog base taken. Eller vi tog en. Okej, we killed... Nej, skjuta, han tog mig. Rövar mig. Nej, just det, du inte... Nej. Nej, men någon annan gjorde det. Jag är en helt meninglös engineer kan man säga. Vänta, vi ska ta repairerna så tar vi tanken. Ja, vi gör det. Eller vi gör det. Någon hoppar in, men jag kommer fortsätta repaira någon. Okej, sätt dig. Oh shit! Nej, jag dog! Ah, nej! Tur att jag hoppade in, jag har bara 1% kvar liv, herregud. Oh shit, nu har du varit med mig, jag kommer! Okej, okay, jag lever. Du, men kom in, vad gör du? Jag springer här för att jag har 1% liv. Ja, men... Nu vill inte jag heller vara med. Fuck this shit! Du, kom under den här, kom. Okej, okay, men varför det? Därför vi kan ligga här och bara campa. Du, vi får avsluta här för vi har hållit på i 30 minuter. Okej, okay, men då kan vi kolla här på varandra lite såhär, så okay. Så här. Yes, med pistolen såhär bara. Ja. Eller, ja. Nej, vänta. Du har skägg. Har jag skägg? Japp, du har skägg. Nice. Alla supports är likadana, du vet. Såhär. Jag är inte support. Inte det menar du. Men okej. Så, ja. Tack så mycket för att ni kollade. Ja. Se till att lämna en liten gillning på min och Hampus kanal så blir vi alla glada. Ja, vill du säga något, Hampus? Jag vill säga en sak. Ja. Tack för att ni tittade. Ja, fortsätt till ikväll. Så hej då.